Ja, prov på nu då. Det blev ju så varmt. Men den här kan inte stämma för den säger att det är 18 grader. Ja, Ja, det fuskar. Det känns nog kallt när det är lite under 20. Okej, in Norman. Nej, inga Jag imorgon. får nästan kramp i vaden av den. Ja, Det är för kallt, jag vill inte vara. Rinner det som kallt vatten inuti? oj oj. Har du filmat det här? Ja.